Hej! I den här videon så hade jag tänkt göra en unboxing-video på ett paket som ser ut så här. Och innan det så vill jag bara säga att jag kommer till Tubcon i Malmö och i Göteborg. Oj gud, min röst. Det hade varit jätteroligt om någon av er ska dit, så ni får jättegärna kommentera ner i kommentarerna om någon av er ska dit. Men nu så hade jag tänkt att öppna det här paketet. Och som ni ser så har jag bara öppnat det för att se vad som är i. Jag har inte tagit ut eller någonting, jag har bara öppnat och kollat lite om det var det. Och det låg först i en påse, jag beställde detta, eller beställde, jag köpte det från en tjej på Instagram då. Och det är väldigt många av er som frågar vad alla heter som jag köper av sakerna av. Men alltså jag vet inte, jag kommer inte ihåg. Så att jag kan tyvärr inte säga det. Och ja. Först så var det en lapp i, då står det till Julia. Ja, hon skriver att hon gillar mina videos och tack för att du köpte det här och lite sånt. Och sedan så har vi grejen här. Det är Hollys LED-diadem. Och det är så fint, alltså. Jag tror inte. Det fungerar inte. Jag tror att batterierna kan vara slut. Jag hoppas på att det är det i alla fall. Nu kommer det här mitt uppe i videon. Men jag vill bara säga att jag sa att det här inte fungerar eller så. När den lyste. Men jag löste problemet. Det var bara att öppna här. Oj, ja, ni ser den lyser nu. Den har så här tre olika sätt den lyser på. Ska se. Den glappar lite. Typ. Det är det. Jag tryckte så här ihop batterierna. För de hade åkt isär. Så när jag tryckte ihop dem så börjar den lysa. Här har vi ett sätt som den kan lysa på. Här har vi ett annat. Och här har vi det tredje. Så det var så här batterierna som inte var typ helt ihoptryckta. Eller vad man säger här i. Ja, jag ska inte öppna nu med en hand för då kommer jag säkert förstöra det. Men jag löste det i alla fall så det var jättekul. Eller var det jättekul? Det var jättebra att jag löste det. Så här ser det ut i alla fall och jag tänkte hämta mitt Molly och Polly-diadem. Här har jag mitt Molly LED-diadem, mitt Polly LED-diadem. De här funkar. Jag vet inte om det ser så mycket. Oj. Den här funkar också. Inte, det syns inte för det är så ljust. Och det är jättefint. Och jag ville gärna ha det för att det har slutat säljas på Dolly Styles webbshop. Så då kände jag att jag ville ha ett. Och nu har jag alla tre. Och jag, alltså jag använder dem mycket så jag kände att det var behövligt eller vad man säger. Men så ser det ut. Och detta är då ett Dolly Style diadem. För er som inte gillar Dolly Style så vet ni det nu, det är ett Dolly Style diadem. Och det är så att de här har slutat säljas på Dolly Styles webbshop. Om jag förstått det rätt så kommer de inte ta in dem igen. Så därför kände jag bara, oh my god, jag måste köpa den och sälja det billigt. Så jag bara, yes. Men det var allt för den här videon så ni får ha det så bra så ses vi i nästa. Hejdå!